Filmar du nu eller? Okej. Hej och välkomna till en liten intervju med mig. Jag heter Odd von Gyllerstropf. Kalla mig gärna Boppe. Det gör killarna här på byrån. Vi ska svara på lite frågor och ni ska få lite svar förhoppningsvis. Ni ska också få tala med en biträdande jurist här på Greedy. Hon heter Veronica, en liten snärta. Jättetrevligt. Följ med här. Hej, jag heter Veronique. Jag jobbar på Greedy advokatbyrå och jag har jobbat här i 3 år. Att jobba på Greedy advokatbyrå är kul, intressant. Det är kul och intressant. Och man får jobba väldigt mycket och det tycker jag är jättekul. Så är det att jobba på Greedy. Arbetstiden här på Greedy är, jag tycker de är bra. Ibland jobbar man mer och ibland mindre. Alltså det beror på om man är i en stor transaktion eller inte. Och alltså, ofta tycker jag att det är lagom. Ibland kommer jag hem tidigt på kvällarna, kanske 9-10. Och eftersom jag har man så tycker jag att det är skönt att få sova i samma säng ibland. Vi har ju ett bilrum på kontoret också och det använder jag kanske en gång i veckan, men inte mer än så. Sen tycker jag att det här med att prata om arbetstider faktiskt är ganska tråkigt. För att om man tänker på hur många arbetslösa det finns i Sverige, tänk på avundsjuka de måste vara på oss. Så vi får jobba mycket som helst. Arbetstider. Det är ju så här att jag arbetar ju inte direkt för lön. Det gör ju de biträdande juristerna. Det är ju mer så att jag leder arbetet. Håller piskan högt så att säga. Så att jag är med för utdelning, om man säger så. Det är några grabbar på kontoret där, de biter än de kallar mig för slakta. Men det är bara ett öknamn, herregud, lite så här, jag tror inte det är seriöst menat. Men de springer ut med små myror och lite rädda. Det är skönt. På Greedy har vi ett speciellt föräldrapaket då. Jag brukar kalla det för mamma-paketet. Och det är alltså så att det är för dem som verkligen hinner skaffa barn då. Vissa på kontoret och så. Och det utgår då alltså en heltidsaffär som springer runt och gör allt det där som mammor ska göra. De tjänar inte pengar i alla fall. Precis, det var bra sagt. Här på Greedy så har vi ett speciellt föräldrapaket och det har hjälpt mig jättemycket för jag har 2 små barn. I det här föräldrapaketet så ingår det ju en heltidsopär och hon, det är oftast en hon, är ju utbildad i det här med att ha barn eller att ta hand om barn. Och hon tar ju hand om mina barn och det är himla bra för att jag är utbildad jurist och jag är inte utbildad inom barn. Så hon kan ju det mycket bättre än jag kan. Så då gör ju var och en det som de är bra på. Sen tycker jag ju såklart att det är jätteviktigt att vara närvarande i ens barns liv. Och då på Greedy så, jag tror att vi är den enda byrån som har det här, så finns det ju videolänk till hemmet. Så till exempel, man nattar barnen genom att säga godnatt, godnatt, och så sitter man kvar på kontoret. Men då ser de mamma på en skärm som de fäller ner i sovrummet. Och det finns även i köket. Så att jag är ju verkligen närvarande i mina barns liv, men via videolänk. Fantastiskt, inte sant? Jättebra! Barn? Jo, min fru har barn. Jag menar, vi har barn. Och jag var ju med vid första förlossningen. Gick jättebra. Och, men vid andra var jag inte med. Ja, min fru tog ett beslut att hon klarade det jättestort själv. Hon födde ju faktiskt första. Så att sen var det en liten bygrej att jag hade en stor transaktion också. Men det spelar inte så stor roll, menar. Vad mig anbelangar så är det ju också så att ingen gillar ju dåliga repriser, om ni vet vad jag menar. Ja. En väldigt stor fördel med att jobba på Greedy är att ens barn har tillgång till Greedy-dagiset. Det brukar kalla dem små Greedys. Ja, jag tycker själv att det är ganska gulligt faktiskt.
Och på det här greedy-dagiset som ligger i bottenvåningen på vårt kontor, där går ju alltså bara barn som är barn till de som jobbar på greedy. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men det är ganska skönt tycker jag att man vet vilken typ av barn, och kanske speciellt vilken typ av föräldrar som är till de barnen som går där. För det är, ja, det är en trygghet för mig i alla fall att veta att det är ja, en viss typ av människor. Det är väldigt nära om man vill hämta och lämna också, vilket jag tycker är en fördel. Om man vill göra det, alltså hämta och lämna. Jag gör inte det, men det finns ju de som har gjort det. På Greedy-dagiset tillämpas en speciell pedagogik. Och den går ut på att man väldigt tidigt ställs inför juridiska problem. Ett av de problemen är spadetvisten. Det kan vara att ett barn hittar en spade i sandlådan. Och då kommer ju alltid frågan upp, kan man använda den här spaden? Tillhör spaden något annat barn? Eller kan man kanske ha nyttjandet samtidigt? Och det tror jag är jättebra att man väldigt tidigt får in det juridiska tänket. Att vara delaktig i sina barns liv och omtänksam, det är jätteviktigt för mig. Jag har ju bokat in en vecka till Åre nu på sportlovet och så syns vi även på veckobasis. Så att det är otroligt viktigt. Annars så kan man ju, vissa tycker det där är överskattat och det är det väl. Jag menar, jag träffade inte min far förrän jag var 22 år gammal. Och det gick ju jättebra. Jag menar, jag är ju ett levande exempel på att man kan kombinera barn och delägarskap. Så att min son Ludvig, yngste son, han har ju kommit upp någon gång på kvällen och så frågar han mig. Pappa, varför är inte du hemma mer? Så att jag ser inte riktigt den här fighting spiriten i honom. Tror inte riktigt att han kan bli greedy material. Men det är tråkigt för honom. Ja. Ibland så känner jag att det inte riktigt räcker att säga godnatt till mina barn på videolänken. Och då brukar jag, när jag kommer hem så brukar jag smyga upp till mina barn. Så brukar jag tassa in till dem. Och så väcker de och då säger jag, älskade barn, mamma älskar er och ni har flest och finast leksaker i hela klassen. Och då blir jag sådär glada som bara barn kan bli. Och det känns fantastiskt att få göra det som mamma. Att få säga det och veta att det verkligen stämmer. Det är kvalitetstid tycker jag. Och det är få förunnat. Betyg? Nej, jag tycker det är ett ämne som det snackas väldigt mycket om. Men det tycker inte vi här på byrån är särskilt viktigt. Utan... hallå Kerstin. Nej, jag har sagt till dig flera gånger, vi måste göra en första utrensning. Vi kan inte ha dem en B och BA och de där jävla gajustöntarna. Släng bort dem. Så kollar jag på resten så här. Vi tar ju faktiskt bara de bästa. Precis. Ja, jättebra. Hej. Vad var vi? Ja. Det spelar inte så stor roll. Vi värdesätter andra saker här på byrån som fighting spirit, det är bra. Det tycker vi om här. Precis. Jättebra. Vad gäller min personliga karriär här på byrån som kvinna så tror jag absolut att det finns potential. Det här med att det är mest män som är delägare, det tror jag verkligen bara är en generationsfråga. Och om man tittar på könsfördelningen på byrån så är vi faktiskt 50-50. Och då är det väl kanske, ja jag tror det är 4 stycken av tjejerna då som är jurister. Sen är resten administrativ personal, men ändå. Kvinnliga delägare. Om vi säger så här, det sitter inga kvinnor i härbastun direkt.